Åh, Rickard, ruscha! Så. Ruscha tanken! Jag har gått ett sätt här. Ja, det är fracking ingen. Nu, de dödde. Döde de? Oh, jävlar. Ja, det var på det. Det gick ju bra. Om nej, kom här. Gå fram lite. Gå fram, gå fram. Du vet, in till vänster här. Ja, här. Jag visste. Jag får bli nummer 2. Aj, jävlar. Gillar då? Get your repairs. Get your meds. Vet hur mycket de skjuter, va? Jag vet. Åh, de har avsmånga in till vänster. De har fan, de har minst en skada in. Vänster? Ja, det är höger. Det är vänster. Framför oss. Jag har thermal grey. Det är ju djupt. Ja, faktiskt. Vi får inte så in. Vi har ju sprängt båda. Ja. Ja, nu får vi åka. Du tar lite mer minor, du vet. Framme, du har... Aj. Jag måste ha med hennes upptatt vid jävling. Vi dröper det. Eller någonting. Jag har inte sett in i er. Har du liksom? Du dör ju. Åh... Det har väl länge, va? Det är lever du? Mm, jag blev medicad. Ja, blev medicad och tar 4 kills. 4 kills. Nice. Ska jag vänta på tanken? Nu har jag spånat nu, ska jag ta den. Jag har en i det nu. Nej! Sitter någon i andra? Oh. Sitter någon i? Det verkar. Det ligger ju över där. Jag går ut, Steve. Jävlar, vad är det som händer? Det är minor. Ofta. Ja, det var en jävla idiotjävla som hade minor i vårt jävla grej. Är det long respawn här? På fjol. Vart spånen är, så vid bron? Nej. Den spånen är typ där du står. Ja. Jag går fram dit. Jag tog LMG nu istället för hela missiljävel, för den är helt onödig att ha. Ja, för den här var den lite dåligt. Nu är det vars. Double kill. Triple kill, you're just. Then they will spawn.
Jo, det är en spån. Fan vad de skjuter, nu är det fan du som är en magnet. Jag blir knivad! Backa, backa spån! Han sitter i den jävla tronken med ditt rim. Han skjuter på dig. Jag vet inte om han rör sig. Jag kan inte. Pressure på dig. Vi måste härifrån, det går ju sönder. Backa, backa, backa. Jag får ta sig på bordet. Jag kan träffa igen nu. Det är lugnt, jag svetsar på däcken. Vad gör du? Jag fick en boost ju. Ta det lugnt. Boost får man fan om man inte är med jävla Tedan Hang eller fan vet jag. Som fan. Och tramsen är förallt. Inte långt. Okej. Ah! Aj, ja, fan! Vart fan var han? Hög. Han är där framme, han måste sitta någonstans nu. Eller är någon ny bil. Vad mår du? En till gubbe. Det ligger en mina. Med en mina. Haha, fan, hon är vanlig. Jävla massa skiner. Dock i huset. Det är nyssnats. Och fram med mig, det är det mönstret som... Alltså... Nere, nej. Här ser du mig till. Ja, här ser man ju bra. Ja, jag ligger inte alltid där. Ta bara fart, det är klart. Det är klart. Jävlar så bra. Kom, vi kommer tillbaka oss. Ägda. Nej. Ni går bakom. Han är ju inne till vänster här antagligen. Fick upp här. Aj. Det är farligt. Aj, aj. Aj. Fan, många de var där! Direkt du åkte upp där så åkte du åka upp och sprängdes som fan. Blev revivade eller? De var uppe i huset där bredvid.
Ja, det är också på väg upp. Ja, ah, den är granat. Va? Medic! Men jag har ingen medic. Ja, det är till högt upp där. Ja, han spånar på det precis. Men så dog jag, MG36. Extended Mag och Bipod. Nej, Extended Mag och 4-Rift faktiskt. Åh, oh, fan. Ja, alltså det var reaktion, lite så här. Vissa Bipod, vissa 4-Rift. Men det är fan ingen som har någonting. Aj, en till 20, aj. Okej. Nej, en 48, nej. Den har spelat ut i cirka. Fan, det är like sitt fang. Borde inte ha den? Borde ändå få sitt fang. Kommer det, kommer vi i domen? Ja, jag tror det. Då blir vi komma här och sånt. Vad fastar på det här? Va? Den är ju ner. När jag spånar den, är det? Vad är det jag tänker dig, tänker dig? Vet inte vad det här är för idiot. Kolla på han, kolla på han. Kolla. Mårtar. Extended Man kan lova. Och Bipods. Fan, jag är helt oskåd. Jag vet inte var skotten kommer ifrån. Han är ju helt shit. Kul. Visst har vi fortfarande? Ja, ja. Vart var tanken? Ja, man kan blunda. Ah, jävlar, medic. Vad gör du? Skjuter. Gillar att man kan nöjda sig själv när man nöjdar rakt upp. Landar typ huvudet på en fall. Medic! Vad kör du AS-mål? En sugkuk. PP90 ska man ha. Asså, vart ska vi vara tän? Jag vet inte. Skittanken i duschen. Men jag har till floren då. Stop that rocket all the time. Not on your fantasy. Your team did as well. Vad fan skrev så kommer han bara, your man. Här sitter han med sin mortar. Jävla mord. Jävla mordhov. Nej, folk är fan uppe i huset. Skit om jag inte sitter där. Jag fick fan ett PG om jag vill ha. Hej, hej. Vilken kill med en granat, så inga RPG är det. Jag fick en kill med en granat, jag fick en RPG. Ja, så vi har skopat igen oss. Alltså, man går in i det jävla huset, ja, det är en slump där. Och man är de där inne. Aj, släck din jävla lampa, ej. Jag blir bara skuppad på någon jävla äcklig jävel som sitter i ett hus som har 10-0. Vad har du gjort inlost? Vad har du gjort inlost? Fan här. Retard! Oh! Vill du vara med och spela? Nej, fan. Nej. Han hatar kod. Jag hatar kod. Som vanligt. Du hör dem. Ja, ja. Ja, tja. User left your channel. Vad är det för ribbon? Åh, jag fick PDV-ribbon för första gången.
Det första gången? Ja, första gången jag fick det. Mm-hmm.